Tjena! Vi snackar Skate School från DC, Spring 14, och här har vi Nigel Houstons Pro Model. Om man som Nigel gillar att köra stora saker, eller om man bara inte vill ha ont i fötterna, så behöver man en sko med extremt bra dämpning. Hälpartiet i den här skon är uppbyggd på tre skyddande paneler. Inuti hälen finns en ficka med en dämpande gel som gör att man kan ta impacts väldigt bra. Skon är gjord i Super Suede, som är 50% mer slitstark än vanlig mocka. Tåpartiet på den här dojan är gjort i ett stycke, men så, det finns en söm här som är för dekorativt syfte. Nigel Houston Pro Model, extremt bra dämpning, en clean skatesko.